då kommer det en vals ifrån Hedemora, Södra Dalarna, efter en spelman som heter Bergström. Och den här låten, den går i D-moll och har en sån där ganska traditionell uppbyggnad. Första reprisen är D-moll och A7, och andra reprisen börjar på ett G-moll. Och sen går det tillbaks till D-moll och A7. Och så bara meloditoner.